När vi kör med båtarna, vi kör i natten, vi kliver ner i torrdräkter och ska då med hjälp av simfiender ta sig mot land och sådär. Under hela den här nattövningen så försvinner hans vapen. Någon har slängt den i vattnet. Den är inte kvar. Och det blir ett jävla liv. Och det är så att säga, det är nog nu. Du får inte vara med oss. Försvinn. Jag läser mycket, har läst mycket litteratur från andra specialenheter, folk som har varit i Irak och Afghanistan och sådana saker. Så ser jag ofta att det är en röd tråd. Man har blivit lämnad på farstun till ett nunnekloster eller man har växt upp hos en styvfar och lite sådana grejer. Och det är samma hos mig här. Jag växte upp i Sverige men jag hamnade i Sverige hos en väldigt religiös familj. Och religiösa fanatiker och katoliker då, alltså med himmel och helvete, satan och änglar och demoner. Och jag kände ju väldigt tidigt att jag inte hörde hemma i den miljön. Jag hade inte den tron. Så för mig blev det då idrotten som var en förlösande faktor. Så genom idrotten där och vi pratade om väldigt formativa år. För 10 år och uppåt så fick jag då kanoten faktiskt. Jag är kanotist och det är racing som gäller. Jag älskade att vara kanotist, men föräldrahemmet råkade ut för 80-talets topless-mode. Alla skulle springa topplet och då var ju djävulen och satan där nere. Så jag var tvungen att sluta med kanoten och upptäckte då löpningen. Så jag sprang mycket. Upplands Väsby kommun har jättefina grusgropar. Jag sprang allt som oftast upp och ner från de där grusgroparna. Jag gjorde mig illa, sprang igen, upp och ner, olika slags stenar, rullstensåsar. Väldigt formgivande för min karaktär senare. Sen är det ju så att jag läste väldigt mycket, jag är läsande människa, jag läser fortfarande, jag tycker om att läsa. Och eftersom jag inte fick ha någon porr, och det betyder ju då naturvetenskapliga, biologiska böcker. Och jag fick inte ha kommunistlitteratur hemma, och det betyder i princip allt som de inte hade valt. Så tog jag min tillflykt ner till centralbiblioteket i Upplands Väsby. Och där hängde jag och blev ett och du med bibliotekarierna. Och så snubblade jag på en tidning. Det ska sägas att jag då också innan har blivit väldigt fascinerad av Caesar, Etruskerna, Teutoburgerskogen, all litteratur som handlar om kamp, man mot man och mot alla odds och sånt där. Men en tidning fick jag upp ögonen för, och det var ju då Värnpliktsnytt. Jag tycker det var jättekul när den kom. Så jag satt och bläddrade där nere vid bibblan. Och då hade jag hade redan snubblat på det här med Främlingslegionen. Det här romantiska biten. Cary Grant, Helan och halvan, vi fara till Sahara. Ökenfort, slåss mot rebelliska stammar och lägra kvinnor på kvällen och dricka vin. Hela den biten, alltså före internet. Men då kom Värnpliktsnytt med en bilaga. Och bilagan hette typ Svenskar i legionen. Och jag föll pladask. Jag bestämmer, nu åker jag. Det ska sägas då också att drivkraften från Väsby, Upplands Väsby på den tiden. Väsby på 80-talet, det var ruffigt, det var jobbigt. Det var fester med massor med alkohol, det var narkotika, det var hasch. Det var folk som skulle slå varandra på käften, Paolo Roberto Land och de bitarna. Så jag kan inte säga att jag åkte till regionen, utan jag åkte nog från ångesten. Klockan är precis 3 lördag morgon och polisen har drivit ut de stenkastande ungdomarna från Kungsträdgården. Och här går en av frontlinjerna, Norrlandsgatan, Mäster Samuelsgatan. Stenar som den här kastas. De som är på glid är inte många, men de märks.
Väskryckningar, slagsmål och öppen haschförsäljning hör till vardagen. De värsta ungdomskravallerna hittills. Efter flera nätters ungdomsbråk i Stockholm city hade polisen natten till idag laddat upp med ett 100-tal poliser i Kungsträdgården för att snabbt kunna stävja alla tendenser till bråk. Så jag fyllde 18 i april och 1 augusti så knackade jag på porten i Paris, Fontenay. Det var väldigt... jag var redo. Jag hade förberett mig. Jag skulle verkligen iväg, anmäla mig och åka iväg och slåss. Jag hade en ryggsäck, jag hade sovsäck, jag hade liggunderlag och hela biten. Ombyteskläder och sånt. Så då lämnar du in ditt pass i lucka och så stängs luckan. Och det kändes som det gick en kvart, 20 minuter. Dörren öppnades inte. När det sist öppnades så tog de alla mina kläder, kollade att åtminstone var hel och ren, inte luktade svett. Där påbörjades en väntan. Vi var väl där 2, 3, 4 dagar. Och innan vi skeppades ner till Marseille där man hade det riktiga uttagningslägret. I Marseille så... det var nog enda gången jag var riktigt rädd. För de som knackar på dörren, de blir insläppta. Sen gör du en kontroll av det, en 3 veckors kontroll. Och det var ju varmt och det var ju väldigt annorlunda nere i Marseille. Jag fick min första frukost. Det var svart kaffe och en croissant. Jag bara rusade iväg på toa. Jag var med svensk gröt och sådana saker. Det fanns folk som satt och pratade för sig själv. Det fanns folk som onanerade helt öppet. Det var jättekufiga. Men under de här veckorna så fick du olika färger, olika patchar. Så när jag väl fick min röda så blev jag väldigt, väldigt glad. För det betyder att jag hade blivit antagen och skulle skickas vidare till Castelnaudary, 4:e regementet, Régiment étranger. Man skulle kunna skriva en tjock bok om den tiden. Men du kommer in till anstalten så har du ju en centralvakt och på andra sidan så är det ju då ett fängelse. Alla franska regementen har ett fängelse. Vi hade 4 huskroppar plus en var ju då där man fick mat. Så det var ju det gamla vanliga då. Jag tror alla känner igen sig att du marscherar, lär dig marschera, du ska lära dig bädda sängen och sådana saker. Så för mig var det ganska okej. Jag upplevde inte någon stress med det och sånt. Det ska också sägas att vi var ett 20-tal svenskar när vi åkte till Castelnaudary. Och alla, varenda en, hade läst Värnpliktsnytt bilaga. Jag tycker det var väldigt skoj. Vi var väl där bara 3 veckor innan vi åkte iväg till en bondgård. Så varje huskropp hade en egen bondgård. Vi hade då Raisac som låg gentemot Pyrenéerna. Ja. Och där var det ännu mer, vi fick lära sig sjunga, marschera och de här sakerna. Jag tycker det var ganska kul. Sköt mycket. Den här FAMAS som precis nu den har hängt med ända sedan dess. Blir utrangerad. De får in en Heckler Koch istället. Vi sköt med LRAC, Landsrocket Antichar, mot pansar. Vid A52, A52, kulspruta. Och så hade vi Milan också, första versionerna av Milan. De är visst tjänst än idag för att de har blivit digitaliserade. Jag har ju fått lite sådär att man himlar med ögonen när man sitter hemma i soffan när man ser på vapnen idag. Jag brukar skoja och säga jag skulle inte hitta on-knappen på puffrarna idag. Det är så mycket grejer nu. Allt det här var ju analogt, man hade bara sikten och så. Mekaniserat sikten. Väl ute på den här bondgården då så blev det ju friktionsvärme. Det var ju väl meningen att det skulle bli det också. Jag fattade inte varför man skulle bli brusad hela tiden. Man gjorde allt för att få tag på vin. Och vi fick ju en tetra 3-4 deciliter varje lunch med vin. Det är väldigt mycket vin och öl, alkohol i Främlingslegionen än idag. I och med att vi fortfarande var nya och fortfarande på påseende, alltså vi kan fortfarande bli utsparkade när som helst, så såg jag ändå att det var väldigt märkliga grejer som hände där. I Väsby fanns inte riktigt den här oförblommade rasismen. Men när det kommer upp 3 ungar till mig och säger då blir jag alldeles, jag vet inte vad jag ska ta vägen. Men Främlingslegionen har ett ganska bra system för att jämna ut olikheter. Och jag kunde inte ta del av det just där då. Berätta mer om det sen.
Efter att ha varit där uppe i 4 månader så kom vi tillbaka till regementet och skulle då fortsätta utbildas också i det franska språket och sådana saker. Ja, det var då jag anser att helvetet började. Det fanns ingen systematik i det här med att uppfostra engagé volontär, frivilliga. Det var ren och skär penalism. Och ju mer du inte passade in, desto mer skit fick du. Befälen slog en. Jag kan inte säga att jag har svultit, men jag har definitivt varit hungrande. Och jag hittade då, man har en tjänstgöringsvecka. Varje huskropp på en tjänstgöringsvecka. Så när jag fick min tjänstgöringsvecka, jag använde alltid till disken. Upp med handen, disken. Vilket inte var så trevligt. Men när jag kunde vara i disken så kunde jag äta. Så kan jag plocka bort fimparna från officerarnas tallrik och så äta det de hade ätit. Otroligt förnedrande, men det var också ett sätt att få näring på. Jag ska säga att Castelnaudary ligger vackert beläget vid en kanal. Och det är Frankrikes Göta kanal. Så den kopplar ihop Atlanten med Medelhavet. Och precis som för Göta kanal så kom ju tågen i kapp och körde om. Alltså det var obsolet. Vackert beläget och linser är den stora odlingsgrödan som man har i Castelnaudary. Och cassoulet är en linsgryta som är känd i Frankrike. Och där är linsgrytans huvudstad. Jag kan än idag inte äta linser. Det går inte. Jag är rasist mot linser. Alltså, det här funkar inte. Märk väl att det här är fortfarande formativ ålder. Jag var 18. Jag hade inte fyllt 19. Men springa, skjuta och den här penalismen då. Och penalismen kunde man ju då märka genom att jag tror inte något försvar där det är tillåtet att slå folk. Här slog de folk. Om jag låter kränkt, nej. Och det var institutionaliserat där. Att du sparkade och slog folk på käften och folk blödde näsblod och sådana saker. Jag har själv kommit undan och hoppat upp ett pinnhål på stegen genom att under stressen så fick jag då ofta näsblod. Och en gång fick jag näsblod och det såg för jävligt ut och jag kom ut och skulle bara gå bort till duscharna. Och då mötte jag ett befäl som frågade vad är det som har hänt? Jag sa ingenting. Säker bara, har någonting hänt? Nej, ingenting. Och då lovordade han mig. För att då skulle det här slagsmålet som man trodde hade ägt rum ske mellan mig och en annan och jag golade inte. Mycket märkligt. Vi finns en fängelsechef och jag minns honom än idag. Jag vet inte om jag skulle känna honom på stan, men jag minns honom väldigt starkt. För han hade sån jäkla svärta. Han var så mörker. Alltså, och ögonen var jättekonstiga. Jag hade inte sett det där. Och det var min första kontakt med 10-mila-blicken som man kan få om man varit i strid och sånt. Men han var fängelsechef där och då fick han sig rabatter och man fick gå på såna här oändliga löppass med honom. Som var jättesakta. Men det var runt kaserngården, runt i timmar. Men då hände det sig så att en korpral gav sig på en österrikare och slog honom sönder samman, blodigt. Och samtidigt hade korpralen hade ju angivit österrikaren för att han skulle ha börjat. Så österrikaren åkte också in dit. Det visade sig sen, när vi sprang omkring på våra grejer där, att fängelsechefen hade gjort bort sig och började slåss och sparkas på en engagé volontär. Det här ledde ju då till att fängelsechefen, korpralen och österrikaren alla stod och rensade rabatter när vi sprang förbi dem. Det är absurt, det är bisarrt. Och vi sprang mycket och jag fick delta i ett civillopp, en halvmara. Och jag kom 3 av alla militärer.
gympaskorna på den tiden. Det var inte som idag. Så det var smack på och ingen dämpning och sådana där saker. Jag har förstått i efterhand att min tredje plats där gjorde att jag fick kvalificera mig in till fallskärmsjägarna. Och det var jag mycket glad över. Vi hade ju några där också under grundutbildningen som försökte rymma. Och det var ju också med våld som militärpolisen tog dem tillbaka. Så fick de göra 4 månader i köket eller något sådana där saker. Efter att de här 4 månaderna var avklarade så fick man ju frågan om man ville fortsätta, vilket regemente man önskade sig. Rymningsbenägna, då brukade de stoppa in till Djibouti, 13:e DBLÖ. Jag räckte upp handen till fallskärmsjägarna, vilket jag än idag inte fattar varför jag gjorde. För du fick ju 2 månader till av det här, otroliga penalismen och nedtryckningen och sådana saker. Och då kom vi till Marseille igen och tog en båt över till Bastia och Calvi. Och jag fick min första kontakt med fallskärmsjägarna. Den kontakten var ju väldigt märklig. De kom in. Det var en som inte hade något öga, det var någon som hade 3 fingrar på hela handen, det var någon som haltade med kryckor och sådär. Det är folk som har varit med helt enkelt. Nu skulle de utbilda oss där. Vi hade ett befäl från Nordafrika. Så det här var en sista grej så innan han skulle åka iväg till Nordafrika och var någon sån här sambandsofficer eller något sånt. Jag skulle säga att alla frivilliga kom 75-80% av de frivilliga då kom från andra länder än Frankrike. Sen var det 25-30% som kom från Frankrike. Och de skriver inte in att de är fransmän, de skriver att de är schweizare eller att de kommer från Quebec. Det fanns ingen överrepresentation av någon folkslag eller land. Jag tycker det var väldigt jämnt fördelat mellan Tyskland, England, Spanien. Märk väl att det här var 88 och vi är på väg över till 89, så muren stod fortfarande. Den hade inte fallit, den höll på att falla men den hade inte fallit helt. Vi hamnade ju då pratade jag om hur det var då, och då är det så att vi var första kompaniet, det var 4 kompanier i combat, alltså kompanier som skulle slåss. Vi hade ett CCS, och CCS skulle då stå för att man skulle commandement et de service, underhållskompani. Vi hade ett för éclairage appui, ett jägar- och understödskompani. Av de här kompanier i kompass, som var 4, så var det första hade ju stridig bebyggelse som specialitet. Och det andra var ju montagne. Man hade allt med berg att göra. På över och under med selar och åka skidor och sådana saker. Varenda svensk förutom jag gick till andra kompaniet. De ville verkligen det. Jag hamnade då på 3:e kompaniet. Och det var ju då amfibi. Allt som har med vatten att göra, på över under vatten. Jag blev sedermera nageur de reconnaissance, rekognoseringssimmare, direkt översatt. Inte attackdykare, det är någonting annat. Det har de kommandobert och sånt där, reguljära armén. 4:e kompaniet har med sprängning och sabotage. Man gör olika stager, olika kurser, så att du kan olika mycket, du måste fördjupa dig i sånt. Och det gjorde varje kompani gjorde det. Liksom. Och som tradition var det då att man skulle göra någonting när kursen är slut. Vi kunde kasta befälen i vattnet och det var okej att göra, som man skrattade och sådana saker. Och sen så kom vi till 4:e kompaniet som då hade haft en utbildning i sprängmedel, bomber och sånt. Och vi visste ju ingenting om det. Men man sparkade in dörren och det var totalt, jag vet inte vad för tag på all folk. Och det blev ordergivning och alla skulle ut det visade sen att när 4:e kompaniet hade gjort sin kursavslut hade de sprängt flaggstången mitt på kasernplatsen och den franska flaggan rakt ner i diket. Och nu var man ute efter fler skyldiga än vad man hade. Så jäkla rull och driv.
Blev det bättre då hos fallskärmsjägarna? Alltså penalismen fanns ju fortfarande kvar. Och om vi har en lägsta nivå i utbildning så kan ju vi säga att du kan vara busschaffis men du kan ändå läsa. Det är ingen som tänker något så. Så var det inte riktigt i Frankrike där. Eftersom vi var amfibier så höll jag på med... Innan vi gick ner till dykfasen så var vi på båtfasen. Och det här var ju långt innan ribbåtens era. Så nu, det var en 40 hästars Zodiac som vi satt och brummade med. Det är en bland tuffaste kurserna jag gjort, tycker jag. Vi var alltid blöta, i en månad var vi blöta. In i land, få någonting i magen, gå på toaletten och sen så ut igen. Saltvattnet skaver och gör dig illa. Det är väl okej att åka i Medelhavet utanför Korsika? Ja, det är det, men det är massa andra faktorer som spelar roll. Du går in på land, så, kliver in på en strand och det är bara sandloppor överallt. Du kan inte sova. Och det är sådana grejer som då så kanske inte tas med i samma beaktning. Men när vi skulle göra den kursen så visade det sig att en av våra absolut största penalister, han var fruktansvärd. Jag säger det inte idag, genomvidrig. Därför att det fanns ingen vinning på det. Om jag gör så här nu så kommer jag lära mina soldater att få göra så här. Nej. Det var bara för att jävla, alltså göra illa folk och sådana där saker. Men jag fick så ge vakt och så slog han med knogarna rakt in i bröstet och sådär som att tappa. Han kunde inte läsa. Det visade sig att han kunde inte läsa. Så hela hans energi gick för att visa hur grym han var genom så att ingen skulle våga ställa en enda följdfråga till honom. Så han försvann också. Folk försvinner ofta där. Och när det gäller då penalismen så när någon pushar gränserna och man kommer för nära en osynlig gräns, då har vi som bassar inte bara en rätt utan också en plikt till att straffa befälet. Du är inte omtyckt. Ändra dig. Förändra dig. Helt outtalat, och jag blev lite kall så här i efterhand. Men det har bekräftats av forskare och sådär också. Att det går till så. Så det betyder att han som inte kunde läsa, när vi kör med båtarna, vi kör i natten, vi kliver ner i torrdräkter och ska då med hjälp av simfiender ta sig mot land och sådär. Under hela den här nattövningen så försvinner hans vapen. Någon har slängt den i vattnet. Den är inte kvar. Och det blir ett jävla liv. Och det är så att säga, det är nog nu. Du får inte vara med oss. Försvinn. Det latenta våldet, eller hotet om det latenta våldet, fanns överallt. Det var konstant små skärmytslingar, stora skärmytslingar. Irländarna hatar britterna, britterna hatar irländarna. Det var något som sa något illa om Irland och britterna, så höll de ihop och sådana där saker. Jag fick ju själv min dos av det. Jag tror jag aldrig har blivit så grovt misshandlad någonsin i hela mitt liv. Och då handlar det om att ska man ner till markan och köpa öl så går det bra. Men du får inte köpa mer än backöl. Så då går du fram till disken så säger du jag vill inte ha en backöl. Så tar de fram en backöl, tar ut en flaska så får du resten av öl. En back minus en öl. Det är väldigt supri. Folk dricker sig redlösa varje kväll. Så också mina rumskamrater då som inte kunde städa för innan 22 så kommer kontroll. Alla måste vara tillbaka till 22. Men det kunde de inte. Ramla in stupfull och jag flippade. För det här hade en ackumulation av ilska och sånt. Till det ska jag säga att han hade försökt rymma förut. Alldeles nyligen, veckan innan och sådana saker. Och militärpolisen som ledde som en finne faktiskt. Jag pratade aldrig med honom, men så fort han såg oss svenskar sa han terve. En verklig personlighet. Så militärpolisen hade tagit honom och misshandlat honom. Så jag såg att han var också alldeles blå i hela kroppen. Så nu kom han in stupfull. Och då sa jag, du har inte städat igen. Så du bad mig hålla käft och jag klippte till honom. Och sen började
Han matade en slag och det bara så smack över hela tiden. Och det var våningssängar. Så jag hamnade sittande på en våningssäng, kunde inte resa på mig för slag i huvudet här. Han stod och matade in slagen där och det var inte så att jag var väldigt teknisk av mig, utan jag grabbade tag i hans pung för jag visste inte, jag hade ingenting annat att göra. Han skriker till, för då har de ju sparkat honom i pungen och låren, militärpolisen, innan. Så det här stora bord som rivs och så alla kommer instormandes. Så står jag upp och är arg och han ligger ner och kvider. Och då tror jag alla att det är jag som har sänkt honom. Men så var det absolut inte, det var precis tvärtom. Men då fick jag riktigt på mig att jävlas inte med Roberto. Jag tror jag var yr i 6-7 dagar efteråt. Ja. Men hans alkoholism fanns överallt. Och alltså, vissa de drack vita Malibu varje morgon som mjölk och för att komma igång. Alkoholen fanns när vi skulle äta. Det här är en fallskärmsjägare. Så fick du obehindrat med vin och mjölk, öl och så. Precis, jag såg inget vatten. Det var läsk, vin och öl. Ja. Så tänderna tar stryk om man åker ner dit. Och tänderna tar stryk. Jag kan fråga om vi inte gjorde någonting som var professionellt då, fallskärmsjägarna. Jo då, absolut. Men vad vi än gjorde, det var hela tiden tveeggat. Vad vi än gjorde som var professionellt och krävde saker av folk, så fanns det en twist som var negativ. Så var vi iväg, vilket vi var förra gången att hoppa på flygplanet och dra iväg till stora övningsställen som du har på fastlandet. Då fick jag alltid order om att ta så mycket ni kan. Stjäl. Och det kan vara grundläggande saker. Det var gummisnoddar här eller band för hjälmen och sådana saker. Därför varje överste som kom skulle överträffa sin företrädare och med att ha bättre koll på ekonomin. Så varenda överste som kom, vi ströp till sist hade vi inga saker. Jag har förstått att det är ändrat nu. Jag har förstått att det är ett annat förfarande. Så. Men ja, det var väldigt illa. Ja. Men fallskärmshoppandet var ju ymnigt. Jag har 87 hopp på 2 år. Jag ska försöka berätta varför det bara var 2 år. Så vi fick hoppa mycket och det var bra och vi fick lära oss. Det var också kul att se människans psykologi där. Jag funderade mycket, skrev mycket och läste och så. När du hoppar så har du ju en övning och träning innan. En väldigt seriös, jag tycker det var en bra utbildning. Och så är det dags för ditt första hopp. Och alla är så här, yes, nu jäklar. Ja, det är så. Ja. Sen kommer det andra hoppet, yes. Nu så. Och tredje och fjärde hoppet, då fanns det folk som bara sa nej och spjärnade emot. Så vi kastade ut. Ungefär som det hade kommit ikapp. Det här stora planet, att jag kastade mig ut, intet och sådana saker. Så det tyckte jag var väldigt märkligt. Och på det så var det ju också att när Herkulesen åker och du hoppar ut, är det någon som trilskas, då stannar ju inte Herkulesen, den fortsätter åka. Men jäklar hopp och springa tillbaka. Kände ändå då att vi letade efter striden, vi som hade kommit dit. Vi ville hela tiden slåss och söka oss till där man kunde slåss. Det gör ju att man får en viss typ av människor som kommer till en. Jag berättade tidigare om Värnpliktsnytt, att den här bilagan, och då kom det in några eftersläntrare. Så de flesta, nästan alla svenskar, det var jag K som var på tredje kompaniet, var ju på Bergskompaniet. Och då fick jag information från dem om att det hade kommit en ny svensk och vi ska gå ner till marken och ta en öl med honom. Han presenterade sig för C, vi kan kalla honom C. Och jag ser att han är inte Guds bästa barn. Det var hakorstatueringar. Om man har hakorstatueringar på folk då, där tatueringen inte var så väldigt vanligt. Jag brydde mig inte mycket om det. Det visade sig sen att han var en väldigt usel soldat. Han kunde inte
ta till sig instruktioner, genomföra en sak och sen berätta om det sen. Det gick inte alls. Och sen försvann han. Ända han var borta, ingen visste var han var. Det visade sig att han hade rymt. Och när han hade rymt så hade han rånat en bank. Och bankrånet skulle då finansiera hans nazistiska ideologigrej. Han åkte in såklart och sådana saker. Men då känner jag också, jävla åsna. Jag var din enda vän och du går liksom och gör så. Liksom, jag som ser ut som jag gör. Jag var där i 2 år och jag gav verkligen allt och fick ingenting tillbaka. Och det var verkligen så. Jag har hört samma story om Navy Seals. De som var Navy Seals där på 80-talet, de fick aldrig åka på något. Det var en del skärmysslingar här och där, liksom, men inte det man har tränat för. Vi ville verkligen till kriget, vi ville vara en del av kriget. Det var så att det nästan förtärde oss då. Att friktionsvärmen blev så stark så att folk flippade. Och då hade vi folk där från Falklandsöarna, var med över det. Vi hade folk från britternas fallskärmsjägare. Vi hade folk som hade slagit mot Sendero Luminoso, som hade varit i strid och så trodde att det skulle bli ännu mer strid och sånt. Och det kan man ju diskutera varför man vill vara i strid, men jag vet faktiskt inte än idag, utan det är bara något som jag verkligen har velat pröva mig själv. Självklart så är det en sån här offergrej att man vill, jäklar, hörde du om Roberto? Ja, han är död, ja men vilken smäll, han bara tog med sig dem och sådana där saker. Så här. Mycket så Afghanistan-grejer som har varit nu. Men vi fick ju då en tjänstgöring utomlands som blev avbruten. Därför att den här ackumulerade ilskan och strävan efter att få slåss och sen inte få göra det, då gjorde det så att ett av mina befäl hörde till en annan grupp. Alltså, inte den gruppen som jag var i. Varje pluton hade 3-4 grupper. Min grupp var inte inblandad i det här, men ändå fick gå tillbaka. Och då hade man skjutit en fåraherde. Och det här var nere i Tchad, söder om Lac Assal. Inte norr om, söder om Lac Assal. Skjutit ihjäl en fåraherde, getherde, någonting därifrån. Av ren jävelskap och leda och tristess. Sen hade de grävt ner honom och sen var det inget mer med det. Men i sådana här samhällen som finns där nere, ingen försvinner. Det blir alltid, var är Mohammed eller vad det nu är liksom. Och det visade sig att det fanns en misstanke om mord. Vi skickades tillbaka till regementet. Och jag var inte i samma grupp, så varför skulle vi skickas tillbaka? Och det visade sig att korporal R ensam fick åka till Paris ställas inför krigsrätt. Han kom inte tillbaka, men alla hade sagt att han kom till ett annat regemente. Så när vi skickade tillbaka och jag var där, då tänkte jag, nu stannar jag hemma på en permis. Man kan fly genom på natten och hundarna jagar dig och sådana där saker. Jag har ingen bråttom någonstans. Den här friktionsvärmen, den här kamplustan, så hela tiden var närvarande, den eskalerade ju. Och någonstans måste jag få pysa. Och den pös ju ganska ordentligt varje jul. Julen är av tradition helig, den är helig, och vilket betyder att ingen, inte ens översten, får permis. Utan alla måste stanna på luckan. Och den inleds då av att vår kära grovt alkoholiserade regementspräst yrar där framme vid altaret. Och jag som är gammal katolik, jag är uppväxt som katolik, fattar ingenting. Sen så fanns ju en middag och efter det en på. Det som fransmännen kallar för på. De firar väldigt gärna och väldigt ofta fransmännen. Det här måste vi ha en på för. Då blir det lite chips i en skål, 4 öl, 4 läsk. Och sen har man en på så alla har något att prata med varandra. Sen stängs dörrarna och då är det per kompani. Dörrarna stängs. Och folk börjar dricka. Jag vet inte
Om alla som tittar på det här känner till öppningsscenen för deras båt, ubåtsfilmen. Den börjar med en hiskelig fest som man har, alla de här ubåtsmänniskorna. Någonting åt det hållet, om inte värre. Under de här timmarna som festen pågår, julfesten pågår, så får du slå vem du vill, vart du vill. Men det motsatta gäller också. Han får slå vem du vill, vart du vill. Och det är en orgie, en näsblod, sparka in i huvudet, folk som skriker och sådana saker. Och då är det så att då kan jag leta upp en enskild person som har irriterat mig på under året och smacka på. Och han kan smacka på mig. Utan att det händer någonting. För det, liksom, till och med officerarna, de är livrädda, de unga löjtnanter för fram reguljära med. Jag har först förstått nu hur unga de var. 21. Ja, unga löjtnanter som kommer in. De får också slå och slåss. Börjar gnälla, det finns inget utrymme för det. Att du förhindrar det, säger stopp, det räcker nu. Det enda som får göra det är kapten. Kanske folk tycker det är konstigt om jag säger mitt befäl, korpralen. Men korpralen kan liknas vid ett befäl. De är de som ska verkställa dagordningen, eller vad som händer för hela dagen. Det är till att rensa rabatter, gå in där, ta fram vapen där, gå till armori och sådana saker. Så korpralen är ändå någon som du kan prata med. Sergeanten behandlas som en officer. Du kan inte käfta med en sergeant. Jag har gått 9 år i grundskola och 2 år på gymnasiet. Jag kunde orientera bättre än mina befäl. Och det var hela tiden att man skulle hålla käft. Så jag säger, men om du kollar här, liksom så, käft! Så en gång gick jag upp på, inte ett berg, men det var jobbigt att ta sig upp. 2 gånger. Vi gick upp höger istället för vänster, vänster istället för höger. Och jag visste hela tiden, jag kan inte säga något, jag blir galen. Sergeanten har då också en chef, och då har du 3 guld. Sergeantchef, chef över sergeanterna. Och det är väldigt högt, och du har varit med väldigt länge. Och de brukar ha lugnat ner sig, de är oftast väldigt äldre, 35, 40, 45. Sen har jag officerarna då. Och jag har inget annat namn än gudar. Du kan inte se en officer i ansiktet. Och kapten, han är kejsare. Det är verkligen, man fryser sådär så. För att se på hur de här graderna påverkar så det är så mycket konstigt som händer hela tiden. Och då blir vi samlade. Och typ en halvtimme så stod kapten och skrek på oss alla om att ett befäl är ett befäl, en sergeant är en sergeant, och den som rör en sergeant kommer få jävla mycket stryk. Vi fattade, har det hänt någonting? Nej, ingenting har hänt. Tills vi såg det sen. Några dagar senare. Kvinnor. Militära kvinnor i militär uniform. Och alla stelnade. Okej, nu därför de pratar så hälsa, fransmännen hälsar här, så här, inte så. Och de var där för att lära upp, för att vi själva skulle kunna sy och ordna med våra fallskärmar, reparera fallskärmar. Det var därför de var där, att det fanns kvinnor. Så det var helt galet. Frånvaron av kvinnor och kvinnosynen, än idag vet jag att de här julfesterna äger rum. Jag har haft en kontakt med en journalist och någon annan som har begärt tillträde till Fallskärmsjägarnas julfest. Och då har man klippt. Man har bara slutat. Du får ingen akkreditation längre. Tack så mycket. Tack för din tid. Adjö. Och det är ett bevis för mig att det fortsätter, jag vet inte i vilken grad, men att än idag. Det här våldet då, om det någonsin drabbar befäl, absolut. Det finns ju folk som man skulle kunna tänka sig att de är psykiskt labila. Liksom. Träffar de på ett motstånd så klipper de till. Även om de har fel. Eller det spelar ingen roll hur rätt de har, de klipper till.
Och vi hade ju då en sergeant från Nya Zeeland. Han var maori. Också den döda blicken. 10 mila blicken. Helt off. Men han klipper till. När de unga löjtnanterna inte vet vad de ska göra så smackar han på dem. Jag tyckte det var helt hysteriskt roligt för han berättade att han hade träffat en finsk tjej och skulle flytta till Finland. Fanns det någon typ då som tog värvning och hamnade hos fallskärmsjägare? Egentligen inte, tänker jag. Som alla var unika som individer. Men vare sig före eller efter har jag sett den här koncentrationen av människor. Storbritannien, Frankrike, oklart om Italien. Där kan du komma med i det militära trots att du har gjort bort det. Jag har snott en bil för mycket. Du åkte fast i den där krogfyllan, klappade till honom. Och så, 2 månader i fängelse och sådana där. Och vad händer nu då? Och då kan man alltid ha det där tillägget. You could always join the army. De liksom gör folk av dig och sådana saker. Så jag hade väldigt många sådana. Just från södra London. Gängledare från Marseille. En del var uppenbart sjuka. Att de sitter och mumlar med varandra. En kille från Luxemburg som jag är glad att han hamnar i en annan grupp. När vi då samlas då blir det det blir alltid så att man samlas i de här maffiagrupperna. En maffia på Calvi, det är då att du har samma språkgrupp. Tyskarna är för sig, britterna är för sig och spanjorer och italienare hade vi inte så mycket. Och det kunde ju bli väldigt konstigt när man åker iväg, att man är så tajt. För den här tajta gruppen, det märks, det syns oavsett vart den är. Vi hade ju ett tillfälle då vi åkte iväg till stor övningsområde i södra Frankrike, Larzac. Och det skulle bli kvällsmat. Och då var det väl folk från reguljära armén där. Och då, på den här tiden hade ju Frankrike värnplikt också. Så det var värnpliktiga fransmän som var där. Och de var ju livrädda för oss. Livrädda. Så vi kom dit och åt, alla blev fulla. Och sen så började det att man började heila. I kör. Och jag visste ju att det var fel. Samtidigt så visste jag att det är ett sätt för oss att dominera över de som är där. Men det slutade med att jag gick bort till sergeanten och sa, hur länge tänker du låta det här fortlöpa? Och då gick han in och sa halt. Det här brölandet försöker man ju tämja på olika sätt. Och vi sjunger väldigt mycket. Vart vi än ska så sjunger vi. Och vi går långsammast i världen har jag hört. Om man bortser från sorgemarscher. Det som är också populärt är att sjunga gamla nazisånger från andra världskriget. Då kom det så många tyskar in i Främlingslegionen och de hamnade sen i Algeriet. Så väldigt många sånger handlar om Algeriet och är på tyska. De är ju gamla SS-soldater, Ich hatte einen Kameraden och Anne-Marie och de bitarna. Det var inte så många andra svarta där. De svarta som fanns såg man ner på. Det fanns en status i det. Jag vet inte hur många gånger jag hamnade i diskussioner med Legion étrangère, liksom främlingslegionen. Men det här härstammar då från Frankrikes tvetydiga förhållande till Nordafrika. Vi har ju varit då andra fallskärmsjägare i regementet. Det finns inget första, det upplöstes. Första fallskärmsjägarregementet skulle då ha lämnat Algeriet och då sa de över min döda kropp. Organisera sig, lasta flygplanen med fallskärmsjägarna och dra iväg. De skulle släppa fallskärmsjägare över Paris. Det var planen. Ta makten, göra en kupp. Saker och ting händer och de vänder och landar i Algeriet istället. Några av de franska generalerna, höga officerare under Balkankriget som var där med FN, var unga löjtnanter i den här konflikten. De var själv varit med och försökt ockupera Paris. Alltså de blev aldrig inte utsparkade. Men det här betyder ju då också att man vill döda alla araber samtidigt som man hyllar att man vill vara i deras land.
De färgade hade väldigt låg status. Och den som hade lägst status, det var ju då araber och araber från Nordafrika. Vi hade inga andra araber än Nordafrika då. Vilket var helt galet, för vi har sett de bästa och finaste människorna från Nordafrika. Min kompis L, han... jag hade träffat en finare människa, jag blir tårögd när jag tänker på honom. Världens bästa soldat, världens bästa kamrat, och hur snabb han var på löpning. Så jag är helt fascinerad av det. Vi flygs tillbaka från Chad för det här mordet som en blev dömd eller inte dömd på. Så kände jag då också att jag vill inte fortsätta här, utan jag åker tillbaka till Sverige. Jag stannar hemma på en permis helt enkelt. Åker tillbaka till Sverige och så får vi se vad som händer där. Väl i Sverige så läser jag upp några betyg. Och det var väldigt märkligt att komma tillbaka. Jag visste inte då, men jag hade själv fått den här 10-mila blicken. Som en helt död inombords och sådana där saker. Jag hade grov PTSD. Det är många, säkert svenskar också, som kan förlika sig med det faktum att man kan sova under en gran när det är iskallt. Men när du har varmt te i kroppen, en kudde och filt hemma, då går det omöjligt att somna. Det går inte. Du måste piller för att somna. Jag jagades ganska mycket av demonerna då och tänkte att jag skulle göra någonting åt det själv. Så via några tyskar, som jag inte har kontakt med idag. Via några tyskar så fick jag chansen att åka ner till södra Sudan och hjälpa dem. Och de är då John Garang i kampen mot Nordafrika, Nordsudan. I Nordsudan så är de araber och i södra Sudan så är det Afrika söder om Sahara. De är 2 meter långa och kolsvarta. Så det är koloniala gränser som har gjort att de är. Och nord bombar syd och syd sitter på oljereserver. Så jag fick åka med tyskarna. Vi var där i 2 vändor. Det var lite overkligt då att plugga på universitetet. Hoppa på ett plan och åka ner till Sudan och göra det. Tyskarna har jag ingen kontakt med idag. Jag bröt självmant. Jag tänkte, Annie, fortsätter du på den här vägen eller så bryter du. Min uppgift där nere var att vi skulle säkra och göra ett fiktivt anfall mot Kassala. Det är en sudanesisk stad som du kommer åt från Eritrea. Så vi var för det, förläggningen låg på eritreansk mark. Och vi skulle då lära eritreanerna att komma iväg och göra den här attacken mot Kassala. Det visade sig sen att den var för stark. Den låg för långt bort utifrån vapen, men också att det bodde andra människor där än sydsudaneser. Man fick inte något välkomnande av det. Anledningen till att jag inte åkte ner en 3:e gång eller gjorde det till ett arbete, det var för att eritreanerna, de var inte så lätta att jobba med. Jag kan säga att de var mycket märkliga, väldigt märkliga. Och märkliga på det sättet att det också blir farligt för oss. Det är farligt för oss. Så vi upphörde det och en av tyskarna blev, han jobbar som på en prom idag. Prom, åker Donau fram och tillbaka. Och den andra D, han är ledare för ett ökänt MC-gäng i München. Så det var skönt också att få klippa med dem och få ett slut på hela det här livet. Har jag någonting kvar av det, lider jag av det. Jag hade PTSD som sagt under väldigt lång tid. Lite svårt att knyta an. Jag har slutat må dåligt. Ångesten finns kvar. Men det är inte så att den bryter ut vart jag än går. Förut kunde man få ångest och få en svärta. Svärtan är borta. Det händer än idag, folk frågar, dödar du någon? Och du vet, med alla som har varit i strid kan ju säga, jag vet inte. Kanske. Förmodligen. Ingen aning. Om jag skulle få det ogjort eller inte.
Jag har träffat de finaste människorna. Jag har den bästa insikten. Min kamrat N kommer från Tahiti. Jag hade bara fina bilder av Tahiti. Han pratade om arbetslösheten, fransmännens utsugeri och allt sånt där. Jag träffar folk från Berber, från Algeriet. Bland finaste människor. Jag har också blivit varse om hur världen kan se ut. Hur folk rånar och ljuger och tar för sig, parasiterar på det själv. Så jag skulle inte önska min son, som snart fyller 18, en resa dit ner. Sen, jag har förstått, mycket har hänt, man har förändrat sig och sådana saker. Men det är nog bättre att göra lumpen här i Sverige, så får du en gedigen utbildning. Det andra är för mycket ökenfort och sånt.